Alltså plan B, det är att gå vidare med andra investerare. Men vi har varit kräsna och vi har sagt nej när vi har liksom haft en dålig magkänsla. Men med de här killarna så har det verkligen känts rätt. Och det är det som gör att jag verkligen vill få klart det här nu. Det är ändå en del av våran baby vi ska ge bort. Liksom. Det här är ju typ babyns arm här som vi håller på att ska kapa. Ja, men det är så. Ja. Alltså, min plan nu med investerarna, det är att bara ta tjuren vid hornen. Nu ska jag gå in där, berätta som jag känner och sen ska vi fasiken signa alltså. I'm gonna shoot from the lips. I'm gonna shoot from the lips.